Fors, tror jag. Men vi vet inte vad den heter. Nej, den ligger i Kalixälven. Och så ska vi möta vår kompis Johanna Funk och hennes dotter. Frank Funk. Oh, ja, hej då. Hej då. Vad händer? Till Kramfors. Vad ska vi göra där? Vi ska köpa ett hus. Ursäkta? Ska vi inte göra det? Vi ska väl titta på ett hus först. Och köpa ett hus. Mm. Något av alla hus där nere. Vi drar till Kramfors eller? Vi drar till Sandslån. Utanför, 2 mil utanför Kramfors. Mm. Då har jag hittat 2 hus som vi ska titta på. Ett äldre, billigare. Ja. Och ett nyare, dyrare. Eller det är inte nyare tror jag, men det är mer renoverat. Men det äldre läge. Ligger närmare älven. Bättre läge. Ja. Var är du, Erik? Vi är vid Höga kusten nu. Det här känns bra, tycker jag. Ja, det blir spännande det här. Ja, ja. Jag är lite nervös, jag är rädd att jag ska köra in i det här området. Bara... Men det är lugnt, man måste inte älska det. Nej, vi ser. Ja. 2 kilometer i Sandslån. Okej då, 1-10. Magkänsla nu. 8. Ja. Det är bra. Ja. Jag tyckte här fick mycket bättre känsla in, där inne än i det andra huset.
Det var inte så mycket som man ville ändra på liksom. Och det var mysigare. Det var bättre planlösning. Ja, men jag gillar läget. Alltså jag gillar området. Vänder det där med vattnet, men samtidigt är det så pass nära. Agge. Ja? Jag undrar tre saker. Nummer tre. Vad ska du göra nu? Det var inte sista frågan, det kan det inte vara. Jo, det var första det. I sådana fall. Hur gick du med husen i Kramfors? Ja, just det. Ja, det gick inte så jävla bra. Det blev det var ju lite mörkna syllar och svart mögel och takomläggningar. Så det var lite för mycket jobb. Så vi fortsätter jakten på det perfekta huset? Ja. Men då har vi övat på att köpa hus. Den andra frågan. Ja. Var det kul att flyga? Alltså det var så jävla roligt. Här flög vi. Ja. Men jäkligt nice. Så här kommer bilder på det. Ja, det känns som att jag sitter fast. Jag gör det. Är du nervös eller? Nej, faktiskt inte. Jag har lite handsvett har jag. Jag tycker du ser jättenervös ut. Tack. Du är mer nervös. Inget arv till mig, ni överlevde. Ja. Var det kul? Ja, fy fan vad roligt. Det var så jävla fett, speciellt de där neråt. Första gången hoppade du till lite. Jo, jag var inte riktigt med på att det skulle vara så. Nu ska vi åka och göra mest tornedalska, norrländska, ursäkta, norrbottniska. Fast det är norrländskt. Ja, det här är norrländskt faktiskt. Som man kan göra. Vi ska gräva guld på myren. Det orangea guldet, det gula guldet. Vi ska leta hjortron helt enkelt. Japp, bärhinkarna som du har hittat. Och de ligger i bakluckan. De kan man inte visa offentligt, förstår du va? Varför då? Måste man plocka i... Du plockar ju en 5-liters hink eller någonting, inte i ett deciliter mått. Jag tänkte att det var psykologiskt bättre att ha en liten bytta. Ja, just det. Ja, det är det kanske, men det blir ju inga större mängder nu. Nej, men jag behöver inte så många jordron. Oj. Matilda? Ja? När jag var liten, ja. Då var det ju som ett sommarjobb ja. För många där att gå och plocka jordron. Ja. Tror du att det är lämpligt som barnarbete? Nej. Utan att ha gjort det tidigare? Nej. Men det är också inte. Nej, det får jag inte säga högt förresten. Du tycker att det är jättegott, sa du det? Ja, det är ju värt 150 kronor kilot, absolut. Alla dagar i veckan. Okej, hejdå! Hejdå!
Vi hade lämnat mobil så där en 7-8 mil upp efter vägen som går mellan Törre och Gällivare. Rustat i tänderna med hinkar i händerna och påsar i fickorna och konten på ryggen. Var det av ifrån vägen och jag tände på stegen, för det borta i fjärran fast en lovande glänta. Det svikta i knäna där jag gick mellan träna. Det var då som jag hörde hur hon ropade: vänta! Ta min fru och börja plocka här och där av det lilla som där fanns. Hej på dig. Så, nu ser jag hela dig. Tjena. Tja. Hur fan tycker du det gick med hjortronplockning då? Alltså det gick bättre med en annan plockning, för nu sitter jag och tittar på recept på blåbärspaj. Men ett och annat hjortron fick vi ju. Ja. Men vet du? Nej. Det är ganska många som man pratar med här uppe, så det kryper fram lite att de inte är så jäkla förtjusta i hjortron. Nej, så jävla... Utan nej. Att det är lite så här att man plockar för att ha och bjuda på när det kommer besök söderifrån. Men nu har vi hjortron och blåbär. Jag hoppas att hjortronen blir lila av att ligga i samma hink. Det kan hända. Ja, det kan hända. Por favor. Ja. Ja, det löser. Ja. Hej. Hej. Små potatis.